Hej! Välkommen till Källingby. Jag heter Elisabeth och välkommen in i köket. Idag ska vi tryckkonservera köttbullar. Jag håller på och försöker skapa lite mera plats i mina frysar, så försöker få upp lite mera i matkällaren istället. Det är inte beroende av frysarna. Så idag så ska vi tryckkonservera köttbullar. Så häng på! Så i det här köttbullereceptet så ska vi ha blandfärs. Eftersom jag inte har blandfärs så blir det istället nötfärs och vildsvinsfärs som jag tänkte blanda ihop tillsammans. Sen ska det vara lök, socker, salt och svartpeppar. Man kan ju välja vilken kryddning man vill. Det enda man ska tänka på när man gör köttbullar som man ska tryckkonservera är att de ska inte innehålla ägg och de ska inte innehålla några mjölkprodukter eller något ströbröd. Ingen av dem är säkra att tryckkonservera, utan kött, lök går bra, kryddor går jättebra. Så då kör vi och blandar ihop det här. Jag föredrar att ha min lök finfördelad i köttbullarna, så därför så mixar jag sönder dem. Till mitt 1,5 kilo köttfärs så ska jag ha 3 teskedar salt. Och 1,5 tesked socker. Och 3 kryddmått med peppar. Ska jag röra runt lite här innan jag har i köttfärsen. Sen har vi i köttfärsen och blandar omkring ordentligt med rengjorda händer. Det här är nötfärs från våra egna djur här på gården. Och vildsvin från skogen. Nu börjar väl smeta sig ganska så välblandad ut. Ska vi ta och forma köttbullar. Och eftersom det här kommer bli väldigt många köttbullar så kommer jag att tillreda dem i ugnen. Så jag har satt ugnen på 225 grader. Så den får värmas upp medan jag rullar köttbullar. Första plåten är full så jag tar och sätter in den i ugnen medan jag fortsätter att rulla köttbullar till den andra plåten. Och här inne i ugnen ska den vara en 5-6 minuter ungefär. Första plåten klar. Under tiden plåt nummer 2 är inne i ugnen så kan vi börja och fylla på köttbullarna i burkar. Jag kör halvlitersburkar.
tycker det är lagom för vår familj. Då brukar en sån här burk räcka till 1-2 personer. Beroende på maträtt, ska sägas. Så där. Nu ska jag värma lite vatten. Så nu ska jag fylla på burkarna med det. Under tiden jag värmer vattnet så ska jag gå ner och hämta tryckkokaren. Eller konserveraren ifrån källaren. Så ska vi börja värma lite vatten i den. Jag har hällt i 3 liter vatten och lite vinäger i min tryckkonserverare och sen börjar jag värma upp vattnet lite. Så att det ska komma upp ungefär samma temperatur som våra burkar här så småningom. Jag har kokat upp vatten så nu fyller vi på med varmt vatten i burkarna och vi fyller upp tills det är 3 cm kvar upp till kanten och 3 cm där vid första ringen här på de här burkarna. Det var ganska precis. Nu ska vi ta och se till så det inte är någon luft kvar i de här. Jag ska inte tro det med tanke på att de är ganska så löst packade. Men jag tar min lilla ättpinne i plast och sen så rör jag runt. Så det kommer lite faktiskt, lite bubblor. Sen när vi gått igenom alla burkarna så tittar vi igen på vattennivån. Så att den är på 3 cm. Och det är egentligen bara att gå igenom och se till att köttbullarna rör lite på sig. Tittar vi lite från sidan här så ser vi att det ser bra ut. Alla har vatten upp till ringen. Så då ska vi torka av kanten. Vi har ju hållit på och slabbat lite när vi har haft i köttbullarna. Så vi ska se till att kanten blir ren. Då brukar jag ta lite vinäger på en liten papper. Så går jag över varje burk. Samtidigt så känner man att kanten är hel. Kan vi sätta på lock. De här burkarna är ju tvådelade. Så det är det här locket och sen så skruvar man en ring ovanpå som håller fast locket under tiden man tryckkonserverar. Och sen så tar man bort ringen när de har svalnat av efteråt. Så det är den här ringen. Och den ska inte skruvas för hårt utan den ska bara skruvas så att man får till det med fingrarna. Man ska inte skruva åt med någon kraft. För vi vill att luften ska kunna pysa ut. Och sen så tar vi och sätter ner dem i tryckkonserveraren. Innan vi sätter på locket så kontrollerar vi att allting ser bra ut med locket. Kontrollerar att den här gummiringen sitter bra och är hel. Vi kontrollerar att vi kan se igenom det här lilla lufthålet. Kan vi göra.
Vi kontrollerar den här lilla, att den går att röra på. Här är en nödventil som skjuter ut om det skulle hända någonting med trycket. Och vi kontrollerar att den här lilla låsanordningen också fungerar. Och sen kör vi på och låter det koka upp. Och nu ska vi koka så att det börjar komma ånga ur den här med en stridström. Och när det gör det så ska vi ta tid på 10 minuter som det ska ventilera ut luften som är inuti. Och när det har gått 10 minuter så kan vi sätta på vår lilla vikt. Nu har den här ventilerat i 10 minuter så nu kan vi sätta på den lilla vikten. Sen kommer den här att börja bygga upp tryck och det här är en sån här liten vikt så den kommer börja vicka när vi är uppe i rätt tryck. Och när den vickar i lagom takt, jag brukar säga att den ska låta ungefär som ett gammalt ånglok när den vickar. Då kommer jag att börja ta tiden. Och det här är halvliters burkar med kött. Så de ska konserveras i 1 timme och 15 minuter. Men vi väntar tills den här börjar vicka innan vi sätter igång tiden. Nu är den igång och vickar för fullt och det här är lite för mycket. Vi ska ta och sänka temperaturen på spisen lite. Så kommer den att lugna ner sig efter en liten stund. Här någonstans börjar den tuffa på ganska lagom tycker jag. Så nu kommer jag sätta igång timern på 1 timme och 15 minuter. Då har timern ljudit, det har gått 1 timme och en kvart. Och allt vi bör göra nu är att stänga av plattan. Sen får den stå här och gå ner i tryck. Och när trycket är helt borta, när lilla låset här har gått ner, då som först så kan vi öppna locket och lägga det lite på glänt så att sista ångan får komma ut. Så nu är det bara att vänta. Nu har det gått ungefär en halvtimme och trycket är nere på 0, låset har hållit ner så vi kan lyfta av lilla vikten. Sen kan vi öppna locket och lägga det lite på glänt. Nu är det en massa varm ånga här inuti så jag vinklar det bort ifrån mig. Och så lägger vi det lite på kanten bara. Så får det ligga sådär en 10 minuter och låta temperaturen utjämna sig. Sen kan vi plocka upp dem. Nu efter 10 minuter så kan vi ta av locket och sen så kan vi lyfta upp burkarna. Och om vi tittar här nere i grytan så ser vi att det har läckt ut lite fett som flyter på ytan. Så vi ska ta och tvätta burkarna sen imorgon. Men först så ska vi vänta på att de svalnar och att det bildas vakuum. Nu får de stå här över natten. Jag brukar säga 12 till 24 timmar brukar det ta innan de har svalnat och vakuumet har satt sig ordentligt. Så imorgon bitti så tittar vi till dem igen och ser hur det ser ut. Dag 2 och vi kan kolla att alla burkarna har fått vakuum. Så nu ska jag ta av ringarna och sen så ska vi bara diska av dem lite med varmt vatten och diskmedel. Ni ser de är ganska så kladdiga här på utsidan. Och sen märker jag upp dem och sätter ner dem i matkällan. Speciellt viktigt är att få rent runt kanten uppe.
Då har vi 7 burkar med köttbullar att ställa ner i matkällaren. Och vattnet som vi använder i burkarna kan vi ju ha som bas om vi vill göra sås till dem också. Så tack för att du hängde med på den här videon, så syns vi i nästa. Hej så länge!